Hello beautiful people, welcome to my channel. Ayan si Sven Eric. Binubuksan niya yung microwave niya. Ito na namin, pamaskuhan namin sa kanya. Microwave. Pagkatapos yung fire extinguisher. Malaki yan. Var försiktig moder. Yeah. Jag tar 6 den. kilograms. Ska vi inte kolla det glas? Yeah. Uy. Noong pula yung nila, fire extinguisher. Ngayon yung puti. So, Jag tror det går runt där så länge. microwave. Yeah. Så, du får göra sånt. Du tar upp den här. Här. Gör så här? Ja. Så. Så. Ligger Ursäkta, jag kan... så länge här. Här? På din här. Ja. Jesus, det var bara... Så. Det var supertung. Mabigat daw. O sige guys, thank you. Ay, hindi. Kado, nay, prampur. Isbinirik ya kan man kanintis sa si prampur. Yung lang, Okay. yung, Mer så här? ja, nay, dubit prampur ho, prampur mikrobugsong, di ibak ko Kolla, jag är framför. Aha, idi prampur der. Ito pala dito yung harapan, ayan. Ito yung harapan. Kadu hula at ya intibilta. Hur håller jag den? Bara Ja, så här? hula bara. Okay, liga du first der. Tipo shokit. Aha, okay. Lig der. Försöker nu. Shokit, ja. Ska vi ha sparket så de är lite under? Ja. Her. Lig der. Malaki yung niya yung binili niya. Den här platsen ska vara där under eller? Nej, vi öppnar där inne. Sådär ja. Ser det bra ut? Ja. Öppna inne på mikrobugsong. Ayan. Yung micro. Så man måste då köpa den här plastgrejen så kanske jag ska behålla den, jag vet inte. Yeah. Moder. Yeah. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.